outside is frightful and the fire is so delightful. Ho, ho, ho. Men hej, ja. Har du varit någonstans? Jag har varit uppe hos gammeltomten i Nordpolen. Vad har hänt där då? Gammeltomten har en isbjörn. Ah, jag lekte lite för mycket med. Vi har problem här i Strängnäs. Vår tomte är inte här. Han har förlorat alla sina nissar. Han hamnar i häktet och där har han säkert också försvunnit från. Jag vet inte vad vi ska göra. Vad är momsen? Kan du inte stanna här i Strängnäs och hjälpa oss? Ja, jag glaube, Strängnäs är den skönste Weihnachtsby. Jag ska se vad jag kan göra. Ge mig en tomte, jag behöver en tomte. Vi kan inte vara bra. Vi har ingen tomte i Strängnäs. Nej, det var en lusse. Det luktar tomt. Det var du hade så fåniga kläder på dig. Ja, det är tyskarna, vet du. Jag hittar på det här med jultomten. Välkomna till Strängnäs julkalender. Det ser ut som att det blir rörigt i Strängnäs här ett tag nu. Men glöm inte, i eftermiddag Kulturskolans julkonsert. Klockan 14 och klockan 17 i Paulinska salen. Och vi ses imorgon igen. And the fire is so delightful.